God morgon ifrån ett riktigt kallt Åre. Det är så sjukt vackert här ute. Jag älskar den här utsiktsplatsen. Mycket, mycket fin. Jag tror att det är minus 29 grader ute om jag inte har fel. Så vi får se idag hur länge den här kameran, GoPro:n, mobilerna kan hålla sig levande. Igår så dog allt. Ja. Så att det bådar inte gott. Nej. Och det är ännu kallare idag. Så jag tänkte för att bevisa för er hur jäkla kallt det är, ska jag göra ett litet experiment som jag gjorde några gånger när jag bodde här. Och det är att jag ska ta kokande vatten, kasta ut i luften och så ska ni få se vad som händer. Friskt här ute. Nu ska jag bara hålla koll så att ingen är där jag ska kasta. Okej, vi kör. Man såg inte ett skit här uppe, men kolla. Men Vilma fick nog med det i alla fall inifrån, så att, det var ju nice i alla fall. Nu har jag inget kort, så nu kommer inte jag in i lägenheten igen. Det var en liten flopp, men det här funkade ju. Nu förstår ni hur fruktansvärt kallt det är här uppe idag. Det är sjukt. Men hur är det fan dags att dra ut i backen? Solen glimtar ju fram där. Det kan vara sol uppe på toppen. Vi håller tummar och tår. Men nu får jag bara vänta tills någon går ut genom den här dörren så att jag kan komma in, för att jag har ingen nyckel. Jag hoppas det går snabbt, för det är fan kallt här ute. Inga handskar ens. Då sitter vi här i hummelliften som är Vilmas favoritlift i år. Den är skön. Det är, alltid är lite, nice. Alltså, så här, lite varmare, bra utsikt, sol. Sen är det kanske inte alltid sol, men... Så bra utsikt ska jag inte vilja säga. Jag skulle vilja säga oslagbar utsikt. Ja, är den är man. Helt sjuk. Vet du vad det är som saknas nu? En bit choklad. Ja. Alltså, är man i backen, det godaste man kan äta är choklad. Alltså, det är liksom... Ja. Jag ska säga att det som saknas för mig just nu hade varit en varm kopp kaffe. Ja, det hade suttit så jäkla fint. Jag offrar mina händer för den här vloggen. Kan ni lämna like för det eller? Eller lämna två om ni har två konton som jag brukar säga. Jag tänkte när jag sitter här i liften på vägen upp nu för att ta oss till toppen. För vi ser hur länge kameran håller sig vid liv. Så ska jag svara på två frågor tänkte jag. Så vi kan börja köra det. Om ni ställer frågorna ner så ska jag försöka svara på en fråga i varje vlogg i alla fall. Och första frågan nu är som jag fått ganska mycket. Är så här, varför åker du inte till Alperna? Varför åker du inte till Österrike? Och det är liksom, för mig är det ganska så solklart att dels så är det väldigt dumt att resa dit och sen så går det inte att resa dit just nu. Jag skulle kunna åka dit på grund av att vi har en lägenhet i Österrike, men jag måste sitta i karantän. Och tar jag med mig då Vilma som inte står på papperna som är det snökanonerna här. Alltid alltså. Så jag får skrika lite. Men tar jag då med mig Vilma eller Albin som inte står på papperna på lägenheten så får jag 30 000 euro i böter, vilket är typ 300 000 kronor, det är inte jag. Du får 30 000. Jag får 30 000. Så att vi ska göra det. Nej, men det är därför liksom. Så att så fort de öppnar gränserna, allting känns bra igen, då kommer jag köra ner dit och åka puder för att jag längtar otroligt. Och det är den andra frågan. Kan du inte åka lite mer off-pist och droppa lite klippor? Och som ni såg i förra vloggen så försökte vi åka lite off-pist här, men det är ju bara is utanför. Det är så isigt. Ja, men det är otroligt vackert, så jag hoppas ni kan njuta av de här ändå, för att snart hoppas jag att det kommer pudervloggar. Jag tänkte eventuellt ta och boka en resa upp till Riksgränsen och åka helikopterskidåkning där när de öppnar. Vad säger du om det? Mycket nice. Ja. Nu ska jag inte säga för mycket planer här för då blir Albin arg. Och Albin är faktiskt tillbaka i Stockholm idag. Så att det är jag som kör one man show här idag. På fest i. Ja. Shit. Jag ska testa att sätta på den här på min hjälm resten av åket ner här, men jag tror att jag kan lägga en sväng för det ser jävla halt. Winter Wonderland, let's go! Woo!
Jag tror inte ni förstår hur kallt det är. Shit! För det är så jävla kul att åka skidor. Så säger jag. Fy fan! Kan jag säga, under de 4 åren jag har bott här måste detta vara topp 3 kallaste. Nej. Det är helt ärligt. Shit. Och det har jag fått vara med om. Vad sa du? Lådlever. Ja. Helt sjukt vad det är kallt. Vad är det om det, Vilma? Under den här resan har skidorna fått ta lite stryk. Ser du den här? Det är en spricka i skidan och i stålkanten här. Det ska inte se ut så. Och mina pjäxor, de har spruckit. Kolla här. Kolla nu när jag spänner här. Ser du sprickan i hela pjäxan där? Så att det är lite extra kallt. Jonas, det slipper in lite god kyla där i sprickan. Men någonting som jag tror är riktigt kallt, Vilma. Det är vår bil. Som har stått stilla i den här kylan nu i några dagar. Så jag vill i alla fall ner, starta bilen, se om den ens går igång. Och sen köra ner och ställa den i ett varmt garage, en liten sväng. Så kan vi se om det funkar. För alla ni har gett mig ett grymt tips med nycklarna. Det är att de ska hålla inne om 3 sekunder. Så fälls backspeglarna in. Ja, och det är det jag önskar. Precis, så vi ska in. Vi kan ju testa om det funkar då. Fast då måste bilen vara lite varm. Nu innan vi går ner till bilen vill jag bara visa Vilma. Och jag vill skaffa hus någon gång i framtiden. Jag vill ha en vinterstuga här. De här. Något av de här husen. Typ wow. Det här. Wow. Tycks. Måste man ha lamporna till då? Lamporna ingår. Och det bästa av allt. Garageplats och sen utsikt över hela Åre. Här är någon som har koll, Vilma. En Bentley Bentayga. Har du tyckt om att ha en sån? Ja, det hade funkat. Det hade funkat? Ja. De behöver också en liten värmeuppbilen. Värmeuppbilen lite. Den har inte använts på ett tag. So all you lucky ones, what up? You always on the run, what up? I mean, don't get me wrong, but what up? Här har vi den. Kolla där. Den är så frusen. Stackare. Men du, den här kameran håller på att dö. Vill du filma när jag startar så vi ser om den går igång? Ja. Kan värma den här bakre avgås. Ja. Åh, jäklar. Lite vatten, Vilma. Har du glömt vatten här i? Åh, nej. Ska vi kolla? Shit, att den inte har sprängt. Ja. Oj. Kolla, ser ni? Det är jättetjock is. Det är coolt att man kan bli så fascinerad av någonting sånt här litet. Men det är lite häftigt ändå, måste jag säga. Ska vi se här om bilen går igång. Minus 23 står det på mätaren här. Ska vi se. Det låter gött som fan här bak i alla fall. Jag tror det är bra att ställa den här bilen lite varmare idag. Jag tycker synd om den som stått i den här kylan. Ja. Stackars lilla Batmobilen. Då har vi han. Okej, vi ska ta lite sväng på bil nu. Ställa bilen lite varmt grak så länge. Och sen återkommer vi och ser om backspelaren fälls in. När vi trycker, håller in den nycklarna i 3 sekunder. Okej, då är det upp till bevis. Ska vi se om detta funkar? Håll in i 3 sekunder. Så du! Oj, oj, oj! Alltså, fan vad nice! Fan, tusen tack till er som kommenterade. Vad vore jag utan er? Ni är fan grymma alltså. Shit, vad nice! Såklart så glömde jag bara filma ett kort avslut på vloggen. Men här kommer det. Nu är vi tillbaka i Stockholm. Jag ska precis börja redigera. Bara chilla lite. Det är tidigt på morgonen. Vi körde hela dagen igår och nu är vi tillbaka här i flyttkaos för att vi ska flytta ut ur Vilmas lägenhet. Och in till något annat kul, tror jag. Sjukt gött alltså. Så ni får hålla er uppdaterade på Vilmas kanal där om ni vill se mer om flytten. Ja, det kanske får se lite här också, vem vet. Men tusen tack för att ni kollade på den här videon. Tryck gärna på tummen upp och prenumerera så ses vi snart igen. Nästa video kommer bli från Stockholm och jag lovar att jag ska hitta på någonting riktigt kul här också. Så ha det bäst. Hej då. Tack så mycket. Tack. Varsågod. Allt för vloggen. Allt för vloggen.